Ja, gott folk. Vi bor på hotell. Vi är fucking awesome. Vilket hotell då? Ja, vill ni se hur fin utsikten vi har? Det är världens finaste utsikt. Kolla, ska ni få se. Kolla. Checka, kolla in det här. Den här akutmottagningen där nere. Ser ni? Så vart är vi? Vi är på Sundsvalls sjukhus. Nej, det har inte kommit någon jävla bebis. Inte ännu i alla fall. Nej. Hon är tjurig. Hon ligger där inne fortfarande. Bäh! Så varför är vi på vårdhotellet då? Vi tog en natt på Sundsvalls sjukhus och vårdhotell. Gjorde vi. Ja. Ora. Vi åkte ner igår. För min fru hade inte känt barnet på... Typ hela dagen. Mm. Så då ville de att vi skulle komma ner. Och så var det så sent så de sa nej, men då kan ni ligga kvar på vårdhotellet istället. Ja. Eftersom vi ska iväg på sån här överburenhetskontroller då. Ja. Så då släpper vi åka fram och tillbaka. Jo. Och så därför är vi här. Och så ska vi på logopeden med sonen idag också. Yes. Så det är vad ni kommer få följa med på idag. Ja. Ett överburenhetskontroll och en logopedbesökning. Ja. Jag misstänker att vi får åka hem idag. Ja, vi kommer få åka hem idag. Ja, det är inte helt säkert men jag misstänker det. Ja. Vi får se. Men på torsdag. Eller fredag. Så, ja, men på torsdag läggs vi in. Ja, eller fredag. Eller fredag. Ja. Nej, jag tror jag vet inte vilken dag. Jag tror det är på torsdag. Ja, jag tror det också. Torsdag är 14 dagar nämligen. Torsdag eller fredag. Ja, så då kommer vi att läggas in i vilket fall som helst. Mm-hmm. Så då startar den riktiga bloggen. Yes. Den riktiga förlossningsvloggen. Ja. Så, nu ska vi sätta oss och plugga. Mm-hmm. Jag har börjat min skola idag. Mm-hmm. Så jag ska sätta mig här och göra klart en av uppgifterna, ja, tänkte jag. Lite tidsfördriv innan vi ska iväg. Ja, jag har en halvtimme någonting kvar innan vi ska iväg på träffen. Sen kommer mina föräldrar med sonen idag, ja. För han är där. Han är hos min bror, men de har varit och hämtat honom nu, så de är på väg med honom hit. Mm. Så när vi återkommer så har vi gjort ultraljud och grejer. Ja. Och CTG och sådana. Det är skitspännande, jag lovar. Händer inte ett skit då. Så stay tuned for more info. Ja. Då är vi på CTG. Här ligger vi. Här ligger vi. Eller hon ligger, jag står. En del av lyxet. Ja, så jävla lyxigt det där. En stund i alla fall, för sen när jag ska krämma ut ungen är inte lyx. Nej, då är inte så jävla lyx längre. Fast det blir ingen utklämning idag, ser det ut som i alla fall. Så... Vi får se. Vi får se vad de säger. Vi ska på ett ultraljud sen också. Så får vi se vad de säger. Vi ser hur det ser ut förresten. Så ser det ut. Så ser det ut. Slå på fint. Det ser bra ut. Där är hennes hjärtljud. Ja. Så, då har ni fått sett lite hur det ser ut där också. Så sen ska vi rulla iväg på ultraljud. Det ska vara en halv, det här tar ungefär en halvtimme att göra. Så sen ska vi rulla iväg på ultraljud. Ja, och sitter vi hos logopeden då. Mm. Och väntar på att komma in. Och vi är alldeles för tidigt. Vi tog en liten macka. Nej, jag var tvungen att käka lite. Så macka och kaffe vart det. Sen ska vi ner på... Vi ska åka ner på Birsta sen och äta. Och kan man gå så här. Det får bli donken idag. Sen blir, eller ja, det blir bara förbi där och... Käka. Vi ska ner och kolla på en säng till Vincent och sen ska vi åka hem. Allt visade bra på testerna vi gjorde. Ja, vi gjorde det. Ja. Så vi får vänta några dagar. Ja. På fredag, om hon inte har kommit före fredag så blir vi inlagd på fredag och då sätter de igång då. Ja. Så vi får väl se om vi får ut någon unge innan eller om vi får ta ändå på fredag. Mm. Så nu ska vi dit, nu ska vi in här snart och se, eller om en halvtimme och se vad de säger. Så, ja. Ja, hej igen mina kära vänner. Vi är hemma, som ni ser. När hon är i sängen. Så. Anledningen till att det inte varit något mer filmade förut i Sundsvall.
är på grund av att batteriet tog. Så vi var tvungna att åka hem till och ladda det. Vi hade lite andra små ärenden. Vi var på Ikea bland annat, som jag tror vi sa. Och tittade på Vincents säng. Det var en 90-säng som vi skulle köpa honom. Så fort rummet blir klart, förhoppningsvis nu i augusti kommer det bli klart. Annars har det inte hänt så där jättemycket sedan vi kom hem. Vi har ätit lite. Vi har precis ätit kvällsfika. Klockan är ganska mycket nu, eller mycket, men klockan 8. Så just nu håller vi på och ska lägga så. Han och Sara och duschar. Så att just i tillfället så är det bara jag som syns. Nej, men i alla fall, vi ska ta och lägga grabben och fixa och dona lite. Och ja, det kommer inte hända så mycket mer den här veckan, utan vi kommer mest bara vara hemma och vänta på att förhoppningsvis sätter vi igång själv. Eller så... Kolla min hand där. Nej, CP. Eller så kommer vi då bli igångsatta på fredag. Vilket vi egentligen hoppas på. För att det blir lättast som med barnvakter och grejer. Genom att bli igångsatt. Så vi kommer åka tillbaks ner på fredag. Och då kommer vi börja vlogga igen. Om det inte händer någonting annat på vägen. Och det får vi se. Så. Vi kommer inte att höras någon mera. Den här veckan i alla fall. Utan kommer att höras igen nästa vecka. Så ha det bra med er där ute nu och var rädda om varandra. Och glöm inte bort att lämna en tumme upp, en snäll liten kommentar och gärna prenumeration på våran kanal. Så ses vi i nästa vlogg. Ha det bra. Hej då.